Försöker hon bryta ryggen på något sätt eller? Är det sit-up som hon gör? Nej, jobba smartare med Abdominizer. Ett nytt sätt att göra sit-ups. Med hjälp av Abdominizer så jobbar dina magmuskler på rätt sätt och varje sit-up blir effektivare. Bästa tänkbara nytta på kortast tänkbara tid. På några veckor har du fått en fastare mage och bäst utav allt. Det är så enkelt. Den unika gungmekanismen är så konstruerad att du bara gungar till en fastare mage. Konventionella sit-ups kan göra ont i svanskotan. Det är det inte värt. Abdominizers unika design är formad för att skydda och vagga ryggslut och bäcken på ett behagligt sätt. I designed the Abdominizer to produce an automatic pelvic tilt, which helps to isolate the abdominal muscles and makes the exercise better for your lower back. Plus, by maintaining the ideal lumbosacral angle, the Abdominizer also reduces pressure to the tailbone, allowing for greater comfort while exercising. Tre sätt att jobba på. Tränar och stärker över- och nedre bukmuskler samt de sneda magmusklerna. Abdominizers rörelse åstadkommer effektivt fasthet i de övre magmusklerna. Böj knäna och jobba också med de nedre magmusklerna. Men det är inte allt. De lätta sidorörelserna aktiverar dina sneda bukmuskler och ger en välformad midja. Byt bara handställning. Det finns tre olika lägen. Abdominizer från TV-shop. Ett nytt sätt att göra sit-ups. Skärp dig och ring oss nu. Norge 042 71400. Sverige 08 20 0075. Danmark 86 86 2020. Ring och beställ nu. TV-shop är till för dig. David Niven i Den hon älskar den.